Igår var det internationella FN-dagen. Men det har ju numera gått inflation i alla dessa dagar och det finns en dag för varje liten företeelse. Inte minst har jag fått veta att det finns något som heter internationella våffeldagen. Jag kan tänka mig att den måste firas väldigt hårt i länder som Chad och Nordkorea. Jag hade ingen aning om att det fanns en våffeldag och ännu mindre visste jag när den inföll. Men det egendomliga var att kvällen innan våffeldagen, våffelafton måste det heta i så fall, fick jag en plötslig tanke, nästan en insikt. Imorgon ska jag äta en våffla. Dagen därpå gick jag till mitt stamhak och tänkte inte på det märkliga i att det stod framsatt ett våffeljärn, en skål med sylt och en skål med grädde som aldrig stått där annars. För det kändes helt naturligt eftersom jag hade bestämt mig för att jag skulle trycka i mig en våffla kvällen innan. Först dagen efter fick jag veta att det var självaste våffeldagen. Är inte detta fantastiskt? Hur är det möjligt? undrar alla. Och någon hasplade till och med ur sig den gamla klassikern, det måste varit meningen. Nej, det var inte meningen. Ingenting är meningen. Ingenting kan vara meningen. Och det är nu jag kastar mig på min lilla ytliga vardagliga reflektion, från mitt steppnummer på vattenytan till en riktig djupdykning rakt ner på en undervattensten och krossar skallen. För varje gång jag hör någon säga, det var meningen, så skriker något inom mig, vrider sig allt av sorg och vrede. Det var nog meningen att jag skulle bryta benet förra året, för då jag träffade Patrik. Hur kan man säga så? I det ligger en sån oerhörd glömska, en sån total arrogans inför alla som slitits ifrån oss för tidigt, inför alla som har dött unga. Det räcker med att en enda människa skulle ha dött ung i hela världshistorien för att kunna konstatera att ingenting är meningen. För att en gång för alla släppa den tanken. Så dumt, så obetänksamt och sånt självbedrägeri. Som att vi skulle vara små isolerade öar med helt egna händelsekedjor som är meningen, medan andra dör unga. Eller var det också meningen? För att du skulle träffa Patrik, för att du skulle komma in på teaterlinjen, för att du skulle vinna två miljoner på en trisslott. Det är så världsfrånvänt att det inte borde vara möjligt att säga. Man borde få om till halsen varje gång man sa det var meningen. Ännu värre när det går från det var meningen till en hel livsfilosofi där allt är meningen. Antagligen springer det hela också ur någon slags ängslig girighet. Våra dagar måste vara perfekta, som något har gått snett måste det åtminstone vara meningen. Men vilken rutten grund att bygga ett korthus på. Varje gång jag hörde sliter det upp alla rötter i mig, det sätter eld på blodet i mig, det river upp persiennerna i mina innersta slutna psykiatriska avdelningar, persienner bakom vilka det står bindgalna förvridna ansikten som det inte var meningen att någon skulle behöva se. Men antagligen är jag bara avundsjuk, för att jag själv är berövad möjligheten. Det fanns en tid när jag hade en stark upplevelse av att allt som någonsin har skett var tvunget att ske att leda till just detta häret, detta nuet. Det enda tänkbara och därför det allra bästa av universum, liv och ögonblick. Det fanns inte som en uttalad tanke i mig, men som en upplevelse, som en skön nödutgång och som en varm hand. Men den stora utmaningen, den allra största, är att få precis samma starka upplevelse av att det inte är meningen att fylla tanken på att det inte var meningen att du skulle bryta benet med precis samma sköna nödutgång, samma varma hand och samma mystiska mål. Tänk att vi sprang på varandra den där dagen på Gotland och nu har varit ihop i sju år. Tänk om det inte var meningen. Kanske kan den tanken vara lika svindlande. Kall är rymden. Det är vi som måste fylla den med vår mänskliga kroppsvärme.